det svenske og det norske flagget. Det betyr at det unionstrav du nå skal få med deg den neste halvtimen, for det V75 på 30 minutter som står for tur. Vi befinner oss i Karlstad på Færøyestad travbane, hvor det altså unionstrav og masse penger å spille om. Vi innleder V75-1 med noen norske gjester til start. Heartbreaker VS, blant annet fra stallen til Bjørn Gop, norskeid også han. Fine hester gjennom hele menyen. Nå innleder vi med V75-1. De iväg. Vi inleder med galopp för 4, Heartbreaker VS öppnar snabbt, gör duon 7, Global Republic 8, officer CD 3, 5, Valokaja Hindö. In mot den första svängen, 7, Global Republic. Tar emot utvändige 8, officer CD. Där finns på innen 5, Valokaja Hindö, 4, 3, King City. Lägger ner i andra spår, 9, Love Voice. Diskvalificerad nummer 4, Heartbreaker VS, Björn Goop. Diskvalificerad nummer 4. 7, Global Republic i ledningen, 500 meter, kilometer tiden, 10,6. 3, King City i andra spår. Här kommer 10, Super Nice. Tar sig snabbt fram via tredje. Mindre än 1500 meter till mål, 10, Super Nice. Lägger press på ledande 7, Global Republic. 3, 8, officer CD. Det 7, Global Republic som fortsatt behåller ledningen kvar utvändigt. 10, Super Nice. 3, 8, officer CD lägger ner i andra spår. Duon 3, King City. 9, Love Voice. Ur svängen upp till 1000 meters passeringen. 7, Global Republic i ledningen 1000 meter. 11,1. Längre ner i fältet som trea på innen, 2, Speedy Foxy vid Kane. Fjärde inner blir det för 12, Strong Forte. Avsluta gör i andra spår, duo 9, Love Voice, 11, Ultimate Photo, mindre än 900 meter till mål. 7, Global Republic, 10, Super Nice på utsidan. I ledarryggen 5, Valokaja Hindö, som i sin tur följs av 2, Speedy Foxy vid Kane. I andra spår, 8 officer, CD, 3 King City, längre ner, 9 Love Voice. De ute på långsidan där nu, 600 meter till mål. 7 Global Republic, han har en knapp längd till utvändighet, 10 Super Nice. Med på innen 5 Valokaja Hindö. I dennes rygg 2 Speedy Foxy, vilka in utvändigt 8 officer, CD, 3 King City. 9 Love Voice provar från kön. Långt fram dock till ledande 7 Global Republic. 7 Global Republic. 10 Super Nice. Han kämpar vidare. Vinst på utsidan. Ut i tredje då. 8 officer CD. 7 Global Republic. Par längder till 10 Super Nice. Det ser ut att bli Norge här i första avdelningen på V75. Även om 8 officer CD närmar sig sista biten. 7 Global Republic. V75-spillet innledet, og Per Oleg Midtfjell innleder hele med Global Republic. Gratulerer! Takk for det. Fortell litt om innsatsen her, den var imponerende. Ja, men den strong, for jeg måtte kjøre det de gikk på startsida først, og så når jeg fikk roa det litt ned etter det, så kom jo Torbjørn med en gang der og satte fart, og da ble det full fart i 300 meter på nytt igjen, så, og med tanke på de to trøkkene der, så holdt den veldig bra inn, det gjorde den absolutt. Hadde du trodd at etter 11 første runden med disse trykkene, så skulle han vinne likevel? Nei, jeg følte jo at jeg hadde sjans på det, men det klart, du vet jo aldri hvor mye det sitter i beina, to sånne trøkker underveis, så det var jeg litt betenkt på, men han kjente sterk rundt siste svingen og holdt stilen helt inn, så det var en veldig bra prestasjon. Hva kan egentlig denne hesten på sitt beste? Hvor hører han hjemme? Nei, men han duger jo i eliten, i hvert fall hjemme, det gjør han, så det helsa som avgjør hvor langt han rekker selvsagt, men han har jo både fart og kapasitet til å være med i den ypperste eliten hjemme, det har han i hvert fall. Kommer du til å holde han i gang igjen om vinteren? Ja, det ikke noen grunn til å ikke gjøre noe annet. Når han jo såpass opp i året har blitt, og selv om han ikke gammel, så det jo ikke noe overgangsløp eller sånne ting å sikte på. Så lenge han har form og alt det der, så får vi bare være med å kjøre litt løp utover. Hvor deilig det å vinne løp på sånne unionstravdager? Det deilig å vinne løp hele tiden, og i hvert fall på sånne dager. Gratulerer. Takk for meg. We'll be right back.
kommer iväg. En bit ut i banan, 4 Frankel invändigt, 1 Uncle Lee Poggio längre ut i banan, 6 Pys Tannic E. Markförlust 9 Global Trackmaster. Galopp nu även för 3 Leonardo Vici. 1 Uncle Lee Poggio i ledningen i Dennis rygg, 2 Vesterbo Shears. På innerspår finns 7 Bravivi Vicimo på Dennis utsida, 4 Frankel med som femte, 6 Pys Tannic E. Upp till 500 med 1 Uncle Lee Poggio främst, 500 meter kilometertiden, den är 12,2. 3 Dytter, 5 Orlando Knick, 4 i andra spår, 11 Kid Vacation, därefter 12 Noir Noir. Med där på innerspår även 9 Global Trackmaster, 1 Uncle Lee Poggio, 1400 meter från mål. Frode Hamre, han är på gång en bit ut i banan tillsammans med 5 Orlando Knick. Markförlust även för 10 Enjoy the Life som har tappat mark så här inledningsvis strax upp till 1000 meters passeringen. Ledande 1 Uncle Lee Poggio. Sällskap nu av utvändige 5 Orlando Knick. Kilometertiden den är 13,9. Med i ledarryggen 2 Vesterbo Shears. Sedan som 3 på innen 7 Bravivi Vicimo. 2 i andra spår 4 Frankel. Därefter 6 Pys Tannic E. 11 Kid Vacation. Invändigt som 4, 9 Global Trackmaster. Med i klungan 12 Noir Noir. Nu även invändig 10 Enjoy the Life. Alldeles strax ut på långsidan. Lopp 6, andra avdelningen på V75-spelet. Peter Untersteiner anför tillsammans med 1 Uncle Lee Poggio. 5 Orlando Knick på utsidan. Attackerar en bit ur banan. Gör nu 11 Kid Vacation. Bakom 1 Uncle Lee Poggio, 2 Vesterbo Shears. In i svängen 1 Uncle Lee Poggio, 5 Orlando Knick. Invändigt 2 Vesterbo Shears. 1 Uncle Lee Poggio före 2 Vesterbo Shears. Utvändigt 5 Orlando Knick, 4 11 Kid Vacation. Ur svängen, nu är de vid upploppets början. Invändigt 1 Uncle Lee Poggio. 1 Uncle Lee Poggio före 2 Vesterbo Shears, utvändigt 5 Orlando Knick. Det är 1 Uncle Lee Poggio som håller en längd till utvändig 5 Orlando Knick, invändigt 1 Uncle Lee Poggio. De är iväg. En bit i banan, snabb start. 5-18 line, 5-18 line. Före 4, Your Highness. 7, Mind Your Face. 5-18 line. Utvändigt 4, Your Highness. Hon är på väg att överta från 5-18 line. Med som 3D7, Mind Your Face. Ny ledare ur den första svängen. Med 4, Your Highness före 5-18 line. Utvändigt 7, Mind Your Face. 6, Uzor Joslin. Upp till 500-ringen. 500 meter med 4, Your Highness i ledningen på kilometertiden. 11,2. Tredje inner 3, Pythagoras Face. Tredje ytter 9, Bruno Di Quattro med som 4 på innen 2, Billy Flynn. Femte inner 1, Bomek. 10 Quantanamera, hon är placerad som 4 i andra spår, längst bak 8, Heavy Sound. Lopp 7, V75-3, Uno Sveds minneslopp. Björn Goop anför tillsammans med 4, Your Highness, utvändigt 7, Mind Your Face. I ledarryggen 5-18 line, ledande 4, Your Highness, har nu travat 1000 meter. Gör det på kilometertiden 12,1. 2 i andra spår, 6 Uzo Joslin i Dennis rygg, 9 Bruno Di Quattro som i sin tur följs av 10 Quantanamera. Med på innen 3 Pythagoras Face, 2 Billy Flynn. Längst bak i fältet 8 Heavy Sound, 1 Bomek. 8 Heavy Sound på gång via 3D. Samtidigt svänger 4 Your Highness ut på långsidan, längden till 7 Mind Your Face. På innerspår duon 5-18 line 3 Pythagoras Face.
I tredje nu även Nio Bruno Di Quattro. Bakom Nio Bruno Di Quattro, 8 Heavy Sound. Då har ledande 4 Your Highness 500 meter till mål. In i Helmia svängen galopp 8 Heavy Sound. 4 Your Highness före 5 18 Line med på innen 3 Pythagoras Face. Kvar i tredje Nio Bruno Di Quattro. Lite luckad har blivit till 7 Mind Your Face, 4 Your Highness före 5 18 Line. Långt ute i vida spår nu 6 Uzo Jocelyn. Gott gående sen bit ute banan långt fram dock till ledande 4 Your Highness som nu är vid upploppets början rycker undan. Gör hon 4 Your Highness. De är iväg. Invändigt ett art kärva längre ut i banan. 5 Lomebrage. 5 Lomebrage till ledningen. Galopp 7 Tangenhop. Andra ett art kärva via tredje 8 Odin Tabak. Just nu tredje. Därefter andra spår 2 Järvsörappen 9 Odd Herakles. 5 Lomebrage, 8 Odin Tabak kvar som första häst i andra spår i ledaryggen. 1 Art Kärvall på dennes utsida, 2 Järvsörappen, 3 ytter, 9 Odd Herakles. I dennes rygg 4 Smedheim Solan. 500 meter med 5 Lomebrage i ledningen på kilometertiden, 20,1. Längre ner just nu som, ja då blir det ledarskifte där fram i täten. 8 Odin Tabak tar över från 5 Lomebrage. Då lämnas 2 Järvsörappen som första häst i andra spår med i Dennis rygg 9 Odd Herakles. Tredje inner 1 Art Kärvall, tredje ytter 4 Smedheim Solan i Dennis rygg 6 Ingbest. Liten lucka har vi till duon 7 Tangenhop, 3 Hulte Magnus. 1200 meter till mål. Upp till varvning med 8 Odin Tabak i ledningen fram via tredje då 9 Odd Herakles. Kilometertiden 20,3. Bakom ledande 8 Odin Tabak, 5 Lomebrage. Först i andra spår nu 9 Odd Herakles. Med i Dennis rygg 2 Järvsörappen. Tredje ytter 4 Smedheim Solan. Invändigt 1 Art Kärvald. 7 Tangenhop. Med i klungan även 6 Ingbest. 3 Hulte Magnus. Unionskampen V75-4, lopp 8 med mindre än 800 meter till mål. Ut på långsidan, 8 Odin Tabak anför. Halva längden till utvändige, 9 Odd Herakles. I Dennis rygg 2 Järvsörappen, på innerspår 5 Lomebrage. 8 Odin Tabak. I ryggen 5 Lomebrage, i andra spår 9 Odd Herakles, 2 Järvsörappen. De har nu mindre än 500 meter till mål. 8 Odin Tabak, 9 Odd Herakles är i närkamp. Där bakom 5 Lomebrage. Allt jämt som 2 i andra spår, 2 Järvsörappen. Mindre än 300 meter till mål, de är i utgången av svängen. 8 Odin Tabak, 9 Odd Herakles uppvaktar på utsidan. Ut till tredje nu 2 Järvsörappen, invändigt nummer 8 Odin Tabak. Utmanar gör 9 Odd Herakles. Här kommer 2 Järvsörappen, 6 Ingbest. Invändigt 8 Odin Tabak, knapp före 9 Odd Herakles. 8 Odin Tabak, 9 Odd Herakles på utsidan. Odin Tabak, Odd Herakles, det är hårt i mål! De är väg. En bit ur banan, snabb start, 4 Ballotelli.
Fyra Balotelli längre ut i banan med snabba kliv. Sex Thai Profit. Sex Thai Profit för fyra Balotelli. Galopp för sju Cyril Axe. Längre ner i andra spår två Flashing Boko. Just nu som femte, ett Velino Avenue. Ur den första svängen provar för täten. Det gör nu fyra Balotelli. Kommer upp till 500 meters passeringen, kilometertiden 08,9. Diskvalificerad nummer 7, Cyril Axe, Martin Dehan. Diskvalificerad nummer 7. Fyra Balotelli, två i två Flashing Boko på utsidan i ledarryggen. Sex Thai Profit, ett Velino Avenue. Placerad som två i andra spår. Tredje ytter, tre Ingmar Palema. Tredje inner, fem Lukas Pris, fyra på innen, åtta Istrid Zon. Utvändigt som fyra, nio Santiago Kyu. Med där bakom 12 Glenn Boko, 10 Message. Ut på långsidan, upp till passeringen för 1000 meter. Med fyra Balotelli i ledningen. Kilometertiden den är 10,3. Hårt uppvaktad av utvändige två Flashing Boko. Där bakom i andra spåret Velino Avenue. Provar från kön gör 9 Santiago Kyu. Samtidigt som vi får en ny ledare, två Flashing Boko tar över. Har en dryg längd till ett Velino Avenue, två Flashing Boko. Utvändigt ett Velino Avenue. Lucka till fyra Balotelli. Bakom Balotelli, mitt ute i banan, 9 Santiago Kyu. Där finns 12 Glenn Boko. Grepp just nu, i andra spår har vi för ett Velino Avenue. Knappt grepp i andra spår. Ett Velino Avenue, invändigt två Flashing Boko som kommer tillbaks. Ett Velino Avenue före två Flashing Boko, stenhårt fight. Ett Velino Avenue! Startbilen den har släppt iväg fältet, galopp 9 Västerbo exakt. Snabb från början, 3 Faron Faye som är på väg mot ledningen. Där bakom 5 Moby Digato, 6 Bobbery. Med som fjärde 2 VJ Eminent Bergen. 3 Faron Faye i ledningen i dennes rygg, 5 Moby Digato. Tredje på innen 2 VJ Eminent Bergen. Där i andra spår 6 Bobbery, 5:e 8 Sobel Conway. Ner i kön 7 Star Sinner. Ur svängen strax upp till 500 meters passeringen, 3 Faron Faye före 5 Moby Digato. 500 meter kilometertiden 09,9. Tredje inner 2 VJ Eminent Bergen. I andra spår 6 Bobbery, fjärde inner 1 Hicko the Poo. 5:e inner 11 Elite Bear. 2 i andra spår nu 8 Sobel Conway, tredje ytter 4 Shelby Glide. 4 i andra spår, 10 Handsome Bread. Med invändigt även 9 Västerbo exakt, 7 Star Sinner. Upp till 1000 meters passeringen. Samtidigt som 4 Shelby Glide tar satsen bit ut i banan. Ut i andra spår 5 Moby Digato. 3 Faron Faye, 1000 meter, kilometertiden 13,4. Ledande 3 Faron Faye, 5 Moby Digato just nu på utsidan. Kvar i tredje, 4 Shelby Glide, 2 VJ Eminent Bergen nu som tvåa i andra spår. I ledarryggen då 1 Hicko the Poo. I dennes rygg 11 Elite BR. Längre ner tredje ytter 6 Bobbery, ut i tredje nu även 8 Sobel Conway. Väl samlat fält ut på långsidan där 700 meter till linjen. Drygg längs ledning för 3 Faron Faye. 5 Obedigato i andra spår. På innerspår duon 1 Hicko the Poo. 11 Elite BR. I andra spår 2 VJ Eminent Bergen. I vida spår provar 8 Sobel Conway. Långt fram dock till ledande 3 Faron Faye. Med en minilucka till övriga. Där finns i andra spår 5 Obedigato. Med på innen 1 Hicko the Poo. 300 meter till mål, alldeles strax ledande 3 Faron Faye vid upploppets början. Alltjämt några längder till 5 Moby Digato. Längre ut i banan provar nu 11 Elite BR. Invändigt 3 Faron Faye, 5 Moby Digato. Här kommer 11 Elite BR en bit ut i banan. Sen lucka och fritt spelutrymme även för 9 Västerbo exakt. Det är hårt i mål!
Kör! Samtliga felfria invändigt. Ett Aisha Simoni. Ett Aisha Simoni till ledningen. Där bakom tre Västerbo Real World. Galopp nu för 9 Tino Dream. Tredje 2 HS No Fooling. På dennes utsida 6 Bacon Degato. Längre ner i andra spår 5 Bulam Bulam. 11 Star och Ivy League. Fjärde inner just nu för 4 One Memphis. Femte inner 7 Peder Myckla. Toto-favoriten 14 Västerbo Hardcash just nu som femma i andra spår, så kommer ett Aisha Simoni upp till halvarvet på 1.19. Några längder till 3 Västerbo Real World, 2 HS No Fooling. Fjärde inner 4 och One Memphis utvändigt som första, 6 Bacon Degato, femte inner 7 Peder Myckla. Bakom Bacon Degato 5 Bula Bulam, sedan i andra spåret 11 Star och Ivy League. Fjärde ytter 8 Trovatore med som femma i andra spår 14 Västerbo Hard Cash. Ledande 1 Aisha Simoni tillsammans med Örjan Kilström upp till 1000 meters passeringen. Kilometertiden är 17. Via 3 5 Bulam Bulam. Avlöser 6 Bacon Degato bakom 14 Västerbo Hard Cash. 13 Västerbo Arthur med på innerspår även 12 My Many You Are. 15 Super Santos. 1800 meter till mål. 1 Aisha Simoni före 3 Västerbo Real World. Invändigt 2 HS No Fooling. Utvändigt 5 Bula Bulam. 6 Bacon Degato. Då är 14 Västerbo Hard Cash på gång från kön. På gång via 3. 14 Västerbo Hard Cash tar strax plats i andra spår. 1500 meter återstår. Ledande 1 Aisha Simoni. Nu med 14 Västerbo Hard Cash på utsidan. Invändigt läge 3 Västerbo Real World. Bakom 14 Västerbo Hard Cash. 5 Bula Bulam. 6 Bacon Degato. Längre ner i andra spår. 11 Star Ivy League. 8 Trovator. 1200 meter återstår strax upp till passeringen för 2000 här i Unionstegen. Sista avdelningen på V75. De två varven har ett Aisha Simoni travat på kilometertiden 15,7. På gång från kön 8 Trovator. 13 Västerbo Arthur. Ekipagen ute på slutrundan. Ett Aisha Simoni i andra spår, 14 Västerbo Hard Cash på innerspår, 3 Västerbo Real World. Därefter i andra 5 Bula Bulam, 6 Bacon Degato, i tredje 8 Trovator. Med i Dennis rygg 13 Västerbo Arthur, nu även 15 Super Santos. Trion dock långt fram till ledande 1 Aisha Simoni. Som har en längd till utvändige 14 Västerbo Hard Cash med på innen 3 Västerbo Real World. 500 meter till mål. 1 Aisha Simoni in i svängen där bakom. 3 Västerbo Real World. 14 Västerbo Hard Cash. Sedan har det blivit en liten lucka till de övriga där. 8 Trovatore. 13 Västerbo Arthur. Finns en bit ut i banan. 1 Aisha Simoni drar undan för fulla segel där fram i täten. 14 Västerbo Hard Cash kämpar vidare. Han finns på utsidan. Nu är de vid upploppets början. Invändigt 1 Aisha Simoni. Ett Aisha Simoni, 14 Västerbo Hardcast, par längre bakom. Med på innen även 3 Västerbo Real World. Kort för mål här med nummer 1 Aisha Simoni. Fra Karlstad og fra Ferjestad Travbane. Gratulerer til dere som fikk med dere penger fra dagens runde. For min del gjenstår det bare å ønske dere en fortsatt god lørdagskveld.